räkna med att bara genom det vi säger och gör bära ut det där löftet. Liksom säga till andra, hörru, du vet att Gud går vid din sida. Hörru, du vet att du aldrig går ensam. Aldrig någonsin. Det är det som händer idag. Det är det som för oss samman. Det är därför din familj, dina faddrar och alla vi andra sammanstrålar här. För att tillsammans dra ett glatt streck under det löftet. Och tacka för det löftet. Att från den stund som du, prins Julian Herbert Folke, hertig av Halland, döps i Faderns, Sonens och den helige Andes namn, då är du aldrig längre ensam. För Gud är med dig. Och där Gud är, där Jesus är, där är vi alla andra, där är alla vi andra också. Där är alla döpta i alla tider. Så, kära rubriksättare, morgondagens första sida är klar. Alla var där. Amen.